man nu en sån som jag som blir lite stressad när jag klickar på redigera-knappen, och jag har kanske redigerat typ tre saker på de här 18 åren, och det gör man ju bara när man blir riktigt arg. Annars blir jag, tänker så här, jag kan inte göra rätt, och så jag kan ju en skrivande människa liksom. Jag vet liksom inte riktigt. Jag känner ändå att det är lite med formatering och så där. Om man vill börja, men man känner att sig lite intimiderad, hur ska man börja då? Vad ska man göra först? Man kan börja med att under pusselgloben så finns det en länk som heter introduktionskurs. Erfarna wikipedianer har tagit på sig nybörjarglasögon. Det är ju jättesvårt det där när man har gjort någonting i flera år och tänka hur gjorde jag det här första gången. Men de har med erfarenhet av att ha varit på evenemang där folk som inte har skrivit, folk som inte har redigerat Wikipedia förut har svarat på frågor, så har de skrivit ner att så här gör man. Så här ska du tänka med, det här är en bra källa, den här kan du använda. Så här kan du, om du undrar över om någonting är viktigt nog att faktiskt ha en artikel på Wikipedia, så finns det en sida som heter relevanskriterier. Titta på den och se var går gränsen ungefär, hur många böcker ska man ha gett ut som författare, hur känd ska man vara som idrottsperson för att det ska finnas en artikel om. Så att introduktionskursen som finns där är ett jättebra ställe. Man kan också gå in på wikifika.se som leder till den sida som heter Wikiträffar. Och så kan man se, finns det någon Wikiträff i närheten av där jag är? Gå dit och träffa wikipedianer. Vi träffas IRL och AFK emellanåt och pratar som vanliga människor, inte bara via tangentbordet, och diskuterar både Wikipedia och fri kunskap och fria licenser och annat. Så att där kan man alltid komma och få svar på frågor och få hjälp om det är någonting man undrar över. För jag kom på en grej medan du pratade, och det är ju det att på Wikipedia är det ju viktigt med källhänvisningar. Och de källorna som är så att säga underrepresenterade är allt sånt som inte riktigt finns digitaliserat, bland annat för att det inte finns på Wikipedia. Så människor som låt oss säga är min ålder eller äldre och tillhör generationer som är vana att göra källhänvisningar till böcker, gärna om extremt omoderna ämnen, vi är ju guld för Wikipedia. Ja. Så rimligtvis borde man ju kunna, alltså det här borde ju funka som ett digitaliseringsprojekt, att man vänder sig till de där generationerna som inte är så mycket på internet som vi har lärt oss, och säger ni kan slå upp saker i böcker och skriva in det i det här fältet och göra internet bättre. Och då kan man liksom smuggla digital kompetens åt dem medan man använder dem till någonting som man behöver. Det är helt riktigt. Och om man redigerade för några år sedan första gången och testade, och det fanns det som hette, det heter Wikitext, och det är jätteläskigt. Man måste veta att ska man göra en länk, ska man ha dubbla hakparenteser, och ska man göra en rubrik så ska man ha lika med tecken före och efter, och skulle man göra en referens så blev det ungefär fyra rader med text för att få det att funka. Sen 2,5 år tillbaka så finns det någonting som heter Visual Editor som är ungefär som att skriva i ett Word-dokument. Så att den tekniska läskigheten har försvunnit i att redigera Wikipedia. Det har blivit lättare så. Och om man ska lägga till en källa så klickar man på ange källa, och då är det så enkelt så att man kan antingen bara klistra in en URL, eller så kan man bara skriva in ett ISBN-nummer från boken. Så med hjälp av lite svart magi och annat hokus pokus så går systemet ut och hämtar all information som behövs om den här boken och presenterar författare och förlag och utgivningsår och utgivningsort. Och så får man en jättesnygg referens, bara man vet ISBN-numret för den boken. Så att man kan testa igen, och det är mycket lättare än det var om man testade för 4 år sedan. Till exempel. Som litteraturvetare blir jag alldeles varm av denna information. Tusen tack! Tack så mycket. Axel Pettersson, här har vi också gjort en donation för dig, tack, och lite mycket choklad. Tusen tack! Mina vänner, vi kommer att fortsätta här. Tack! Tack!